Ja, bevis då. Ett bevis är ju då en fullständig härledning där man ja, visar att ett påstående då är sant. Och i matematiken så kallas ja, något som kan bevisas för ett Teorem, tror jag. eller en sats. Ja, det finns ju olika sätt att bevisa något. Direkt bevisföring, matematisk induktion, transpositionsbevis och några andra. Det finns också något som heter motsägelsebevis som vi tänkte visa i vårt exempel. Ja, välkomna till den här matte-situationen. Nej, vi ska då anta, eller vi, nej, det ska vi inte. Vi säger så här, vi tror och vi ska bevisa att det finns oändligt många primtal. Ja, det är det vi ska visa. Jag står Och där. då så antar vi. Vi antar då, vi säger, ja men då okej, okay, vi säger, ja men det finns ett ändligt antal primtal. Vi använder den här motsägelsen. Ja, precis. Ja. Vi antar här va. Ändligt många primtal. Så va. Det säger vi det, ja. Mm. Då kan jag börja lite smått. På lite måfå och sådär. Tänker jag, P1 gånger P2, P3 gånger A till det största primtalet då. Ja. Här är de andra. Ska ta Q också. Ja. Ja, då kan vi ta något som heter Q också, säger vi. Den har allt det här, alltså P2, P3 och jävla P1. Den är där. Alltså la, gånger där. PN. Plus ett. Vi plussar på en etta där av ej förklarliga skäl. Vad är så? Något vi Ja. generellt kan säga om Q. Ja, Q då. Eftersom vi har en produkt här av alla primtalsfaktorer så måste ju Q rimligtvis inte vara ett primtal. Och varför vet vi det? Jo, för här har vi det största primtalet som finns. Och Q är ju uppenbarligen större än det. Så Q är alltså ej primtal. Nu ringer de. Det är nog fan samma. Det beter ju. Ja, det är det fan. Paus. Nej, vi kan. Du kan ta över den här så länge. Jag kan ta över. Jag heter Karl Johan. Hej. Så Q är alltså ej ett primtal. Och vad innebär det då? Jo, den har ju massa primtalsfaktorer. Som vilket heltal som helst egentligen. Typ som 30 har 5 gånger 3 gånger. Primtalsfaktorer. Här då. Ja, tack så mycket. Här då. Ja. Och därför kan vi alltså, ja, vi kan säga så. Nästa steg är att vi tar Q minus den här summan av alla produkten av alla primtal. Alltså detta minus detta här. Och det borde ju rimligtvis bli 1 då eftersom Q är denna produkten plus 1. Så om du tar det minus det så får vi alltså 1 över. Och här kommer slutklämmen då. Eftersom Q var ej ett primtal så har den primtalsfaktorer. Och vi tar en av dem. Vi kan kalla den för PK. Det är någon primtalsfaktor i talet Q. PK borde ju också finnas här då, eftersom alla primtal finns i den här mängden här uppe. Och då kan vi göra så att vi delar det här talet med PK. Sådär, politiskt korrekt. Och då får vi göra det på högledet också. Ja, och eftersom att PK finns i Q och i det här så blir ju det då heltal, Q och ja, hela raden här. Det borde ju bli ett heltal. Det borde ju bli det i alla fall. För man kan ju bryta ut PK från den här
subtraktionerna, bryta ut eller liksom ställa det här, så kan man ju korsa dem. Så ett heltal minus ett annat heltal ska då bli ett heltal. Men. Det skulle, men det här är... Ett genom PK är ju inte ett heltal. Nej. Det sprack det. Alltså en motsägelse. Så då har vi visat det. Kul. Tack.